Jesper Parnevik smygfilmar föräldrarna, fina stunden med barnbarnet Beg. Beg Parneviks karriär går som på räls, och hon har hela familjens stöd hela vägen. Det forna golfproffset Jesper Parnevik, 58, och Mia Parnevik, 55, har snart varit gifta i 30 år och fått barnen Beg, 28, Benny, 26, Filippa, 24, och Phoenix, 22. Förr kunde vi följa familjen från lyxvillan Casa Mia i Florida i deras egen reality-serie Parneviks. Nu är barnen stora och har flyttat hemifrån, lite utspritt runt om i världen. Mia och Jesper är dock i rutan igen i serien Parneviks och Alin, som hade premiär i vintras. I den har de utmanat sig rejält med bland annat ormmassage, tantra och fasad klättring. Jesper Parneviks enorma stolthet över dottern Beg Parneviks framgångar. Deras äldsta dotter Beg är artist, och har just nu stora framgångar i sin karriär. Hon blev snabbt en favorit i förra säsongens Så mycket bättre, och turnerar för fullt med sin musik. Och självklart finns hela familjen där som stöd. Jesper lade nyligen upp ett klipp från hennes konsert där han skriver hur bra det var och hur stolt han är över sin dotter. Han passar också på att smygfilma upp mot en balkong där hans föräldrar, det vill säga Begs morföräldrar, Gertie och Bosse Parnevik står och tittar på showen. Till klippet skriver han mamma och papp nervösa före Begs konsert, följt av två hjärtemojis. Morföräldrarna Gertie och Bosse Parneviks stöd till barnbarnet Beg. I kommentarsfältet är det många som hurrar för Beg, men också för Bosse och Gertie som visar sitt stöd på en rockkonsert trots att de kanske är lite skröpliga. Vilken stjärna, skriver en. Hon var grymt bra, skriver en annan. Heja Bosse och Gertie, skriver en tredje. Så sött, skriver en fjärde. En annan följare verkar vara ett fan till hela familjen, som skriver. Jesper, 1994 såg jag din pappa välta cirkus med sin revy, 1998 såg jag när du vann Volvo Scandinavian Masters på Kungsängen GC. 2024 såg jag din dotters fantastiska konsert på Kägelbanan. En kommentar som får både Mia och Jesper att svara till följaren med ett hjärta.